Välkommen till vår språkövningskanal. I den här videon kommer vi att förbättra våra lyssnings- och talfärdigheter genom olika vardagliga samtal. Engelska undertexter är tillgängliga och du kan enkelt växla till ditt lokala språk med hjälp av funktionen för automatisk översättning i YouTube-inställningarna. Låt oss öva våra språkkunskaper tillsammans varje dag. Lektion 1. Utmaningar inom sjukvården. Hej Anna, har du läst om hindren för att förbättra sjukvården på många sjukhus? Hej John, ja, det är ganska oroande att se hur ofta det finns en kronisk brist på resurser. Exakt! Många anläggningar kämpar med brist på medicinska förnödenheter och utrustning. Och personalbrist kan också skapa betydande utmaningar när det gäller att tillhandahålla kvalitetsvård. Definitivt. Överarbetad sjukvårdspersonal kanske inte har tillräckligt med tid att ta hand om varje patient ordentligt. Det kan leda till utbrändhet, vilket påverkar både personal och patienter. Det är en tuff cykel. Det är sant. Dessutom kan finansieringsfrågor hindra sjukhus från att göra nödvändiga förbättringar. Ja, begränsade budgetar gör det svårt att uppgradera teknik eller utöka tjänster. Jag har också märkt att patienternas tillgång till hälso- och sjukvård kan vara ett stort hinder, särskilt på landsbygden. Absolut. Människor på avlägsna platser måste ofta resa långa sträckor för att få vård. Och transport kan vara en utmaning, särskilt för dem som är äldre eller har hälsoproblem. Det är en komplex fråga som kräver heltäckande lösningar. Har du hört talas om några initiativ för att ta itu med detta? Jag har. Vissa organisationer arbetar med telemedicin för att förbättra tillgången till hälso- och sjukvård på distans. Det är en fantastisk innovation. Telemedicin kan överbrygga klyftan för patienter som inte lätt kan nå sjukhus. Exakt. Det möjliggör också snabbare samråd, vilket kan vara avgörande i brådskande situationer. Jag hoppas att fler sjukhus använder denna teknik. Det kan verkligen förändra patientvården. Visst, och ökad medvetenhet om hälso- och sjukvårdsfrågor kan också driva på förändring. Ja, att utbilda allmänheten om utmaningar och lösningar kan uppmuntra samhällsengagemang. Det handlar om samarbete mellan vårdgivare, beslutsfattare och samhällen. Absolut. Tillsammans kan vi arbeta för ett effektivare och mer tillgängligt hälso- och sjukvårdssystem. Jag är optimistisk att vi med fortsatta ansträngningar kan övervinna dessa hinder inom vården. Lektion 2. En snabb paus. Hej Anna, kan du snälla kolla vad som är till lunch? Jag känner mig hungrig och trött. Hej John, säkert. Jag tänkte bara på det. Har du en preferens för vad vi ska äta? Jag kunde verkligen gå för något rejält, kanske en smörgås eller en varm soppa. En smörgås låter bra. Vi kan lägga till några färska grönsaker och en fin pålägg. Ja, och kanske en sida av chips eller en sallad till det. Perfekt idé. En sallad skulle vara uppfriskande,
Särskilt om vi lägger till några nötter och ost. Jag älskar det. Har du några specifika sug, som en viss typ av smörgås? Jag är på humör för en klassisk klubbsmörgås med kalkon, bacon och avokado. Det låter gott. Jag kanske går för en grillad ost med tomatsoppa. Bra val. Grillad ost är så tröstande, särskilt på en trött dag som denna. Exakt. Det känns som en varm kram i matform. Ska jag beställa från vår vanliga plats? Ja, låt oss hålla oss till det vi vet. Deras smörgåsar är alltid färska och välsmakande. Jag lägger beställningen då. Vad sägs om att vi får några kakor till efterrätt också? Åh, det skulle vara en trevlig behandling. Chokladkakor är alltid en favorit. Håller med. Jag lägger till dem i beställningen. Det kommer säkert att bli en tillfredsställande måltid. Jag kan inte vänta. Att äta något gott kommer definitivt att öka vår energi. Visst. Plus, det är en trevlig paus från vår hektiska dag. Exakt. Låt oss njuta av vår lunch och ladda för resten av eftermiddagen. Låter som en plan. Jag ringer just nu. Lektion 3. Slätteriindianerna. Hej Anna. Jag har läst om slättindianerna och deras jakttekniker. Hej John, det låter intressant. Jag vet att de brukade jaga buffel, särskilt efter att de fick hästar. Exakt. När de väl hade hästar blev jakt på buffel mycket mer effektiv och dynamisk. Det måste ha förändrat deras sätt att leva avsevärt. Jakt från hästryggen möjliggör större rörlighet. Visst. Slätindianerna kunde jaga buffelflockar över de stora slätterna, vilket var en spelväxlare för dem. Jag kan föreställa mig. Det gjorde det också möjligt för dem att täcka mer mark och hitta mat lättare. Och när de började använda vapen, det förändrade deras jaktmetoder ytterligare. Ja, med vapen kunde de ta ner buffel från ett större avstånd, vilket gjorde det säkrare för jägare. Rätt! Det innebar också att de kunde jaga större antal bufflar på en gång och stödja sina stammar mer effektivt. Det är fascinerande. Införandet av ny teknik påverkar alltid traditionella metoder. Absolut. Det är intressant att se hur dessa förändringar påverkade deras kultur och livsstil. Tror du att beroendet av vapen förändrade deras förhållande till naturen? Det gjorde det troligen. Även om det gav mer resurser kan det också ha lett till överjakt och miljöförändringar. Det är en avgörande punkt. Att balansera resursanvändning med hållbarhet är viktigt för alla kulturer. Ja, slätindianerna hade en djup respekt för naturen, vilket framgår av deras traditioner och övertygelser. Jag beundrar den kopplingen till landet. Det är något vi alla kan lära oss av idag, eller hur? Definitivt.
Att förstå vår påverkan på miljön är avgörande för kommande generationer. Jag älskar hur historien lär oss värdefulla lektioner om hållbarhet och respekt för naturen. Exakt! Att utforska det förflutna kan hjälpa oss att göra bättre val för framtiden. Lektion 4. Säsonger och väder. Hej Anna, har du lagt märke till hur de norra områdena har mycket kalla, mörka vintrar? Hej John, jag har. Det måste vara tufft för människor som bor där under den tiden på året. Definitivt. Bristen på solljus kan påverka humör och energinivåer. Det är sant. Jag har läst att vissa människor använder ljusterapi för att bekämpa vinterblus. Ja, det hjälper till att simulera solljus och kan förbättra deras välbefinnande. Vad sägs om sommaren? Jag har hört att sommaren är ganska kort i dessa regioner. De måste verkligen få ut det mesta av det. Absolut. Det är som om de packar alla sina utomhusaktiviteter på bara några månader. Jag kan föreställa mig. Tror du att de har några speciella sommarfestivaler för att fira det varma vädret? Jag tror det. Många nordliga samhällen har festivaler för att omfamna den korta sommaren. Det låter underbart. Det måste vara ett bra sätt att föra människor samman och njuta av naturen. Ja, dessutom får de visa upp lokal mat, musik och hantverk under dessa evenemang. Jag älskar hur säsongsförändringar kan ge unika traditioner och fester. Exakt. Det är fascinerande att se hur olika kulturer anpassar sig till sin miljö. På tal om anpassningar, tror du att människor i kallare områden har specifika sätt att hålla sig mysiga? Definitivt. De har ofta bra vinterutrustning, som isolerade jackor och termiska lager. Och varma drycker, som varm choklad och te, måste vara en stapelvara under de kalla månaderna. Visst, att mysa vid elden med en varm dryck låter så inbjudande. Jag skulle gärna vilja uppleva en vinter i norr en dag, bara för att se hur de hanterar det. Det skulle vara ett äventyr. Upplev skönheten i snöiga landskap och mysiga traditioner. Ja, och det skulle vara intressant att se hur olika människor omfamnar sina årstider. Varje säsong har sin charm och det handlar om att hitta glädje i var och en. Lektion 5. Utforska kosmos. Hej Anna! Visste du att den 7:e planeten från solen heter Uranus? Hej John, ja. Uranus är ganska unik jämfört med de andra planeterna i vårt solsystem. Det är det verkligen. Den är känd för sin distinkta blå färg och sin lutade axel. Rätt. Den lutningen är fascinerande. Det får Uranus att rotera nästan på sin sida. Exakt! Och den har en mycket kall atmosfär, mestadels gjord av väte och helium. Jag läste att den också har ringar. De är inte lika framträdande som Saturnus, men de är fortfarande intressanta. Ja,
Ringarna består av is och bergpartiklar, vilket bidrar till dess unikhet. På tal om unika egenskaper har Uranus många månar, eller hur? Det gör det. Det finns 27 kända månar och några av dem har intressanta namn som Miranda och Titania. Namnen låter magiska. Undrar hur de valdes ut. Många av namnen kommer från karaktärer i litteraturen, särskilt verk av Shakespeare och Alexander Pope. Det är coolt. Det är fantastiskt hur litteratur och vetenskap kan korsas så. Visst, det lägger till ett lager av berättande till studiet av astronomi. Har du någonsin tittat på Uranus genom ett teleskop? Inte än, men jag skulle gärna vilja. Att se planeter på nära håll måste vara otroligt. Det skulle vara. Jag tror att observera himmelska föremål kan väcka en känsla av förundran hos vem som helst. Absolut. Det är något magiskt med natthimlen och alla dess mysterier. Tror du att vi borde planera en stjärnskådningskväll snart? Bra idé. Vi kan leta efter Uranus och andra himmelska föremål medan vi njuter av stjärnorna. Ja, det låter som ett perfekt sätt att kombinera lärande och avkoppling under stjärnorna. Jag kan inte vänta. Att utforska universum tillsammans kommer att bli en oförglömlig upplevelse. Lektion 6. Färgernas glädje. Hej Anna! Fick du chansen att måla i helgen? Hej John, ja det gjorde jag. Det ger mig alltid glädje att se de vackra färgerna samlas. Det låter underbart. Vad målade du? Jag arbetade på ett landskap. Blandningen av grönt och blått var så lugnande. Jag älskar landskap. De kan verkligen fånga naturens väsen. Exakt. Tycker du om att måla också? Eller föredrar du en annan form av konst? Jag föredrar faktiskt fotografering. Att fånga färger i naturen är fascinerande. Det är ett bra val. Har du något favoritämne att fotografera? Jag älskar att ta bilder på blommor. Deras färger är så levande och levande. Blommor är vackra. Jag tycker om att ordna dem också. Det känns som att skapa en målning. Det är ett härligt sätt att uttrycka kreativitet. Har du någon favoritblomma? Jag älskar solrosor. Deras ljusgula lyfter alltid mitt humör. Solrosor är fantastiska. De ger verkligen värme till alla utrymmen. Vad sägs om dig? Vilken är din favoritblomma att fotografera? Jag tror att orkidéer är min favorit. Deras unika former och färger är fantastiska. Orkidéer är eleganta. De lägger till en touch av sofistikering till alla arrangemang. Definitivt. Har du någonsin försökt måla blommor? Jag har, men det är utmanande att fånga deras detaljer exakt. Jag kan föreställa mig. Kronbladets och bladens krångligheter måste vara tuffa.
Ja, men det är givande när det blir bra. Tror du att du ska försöka måla någon gång? Ja, kanske. Jag skulle gärna utforska hur färger kan blandas och skapa känslor på duk. Det låter som en bra idé. Konst kan vara ett så underbart sätt att uttrycka känslor. Absolut. Det är fascinerande hur färger kan framkalla olika stämningar och minnen. Lektion 7. Slutliga detaljer. Hej Anna, jag är klar med att utarbeta rapporten. Jag skickar den till dig för granskning innan vi skickar ut den. Hej John, det låter som en plan. Jag ska titta närmare på det. Jättebra. Låt oss se till att kontrollera om det finns skrivfel eller oklara avsnitt. Absolut. Det är viktigt att allt är klart och polerat innan det går ut. Jag vill också se till att de viktigaste budskapen kommuniceras effektivt. Bra idé. Vi bör lyfta fram huvudpunkterna så att de sticker ut för vår publik. Ja, att använda punktpunkter eller rubriker kan göra det mer läsbart. Det är ett smart tillvägagångssätt. Visuella element kan verkligen hjälpa till att betona viktig information. Jag kommer också att dubbelkontrollera uppgifterna för att säkerställa att alla fakta och siffror är korrekta. Definitivt. Noggrannhet är avgörande, särskilt om det kommer att delas brett. Jag skickar över det om lite. Tycker du att vi borde lägga till en sammanfattning i slutet? En sammanfattning skulle vara till hjälp. Det ger läsarna en snabb översikt över de viktigaste takeaways. Håller med. Det kan hjälpa till att förstärka huvudidéerna vi vill att de ska komma ihåg. När jag har granskat det kan vi slutföra eventuella ändringar och göra det redo för distribution. Perfekt! Det är alltid bra att ha nya ögon på viktiga dokument. Ja, samarbete leder ofta till bättre resultat. Jag uppskattar att vi arbetar tillsammans med detta. Jag också. Det är trevligt att dela idéer och förbättra vårt arbete som ett team. Ser fram emot att se den slutliga versionen när vi är klara. Jag ska se till att det är klart för det snart. Låt oss få detta betänkande att lysa. Lektion 8. Modeparningar. Hej Anna! Jag funderade på outfit-idéer för den här helgen. Åh, kul! Vad har du i åtanke? Jag funderade på att bära jeans med hög midja. De är så trendiga just nu. Absolut. Du kan para jeans med hög midja med en kropptopp och en skinnjacka. Det låter snyggt. Jag älskar den kantiga atmosfären som en läderjacka lägger till. Det gör det verkligen. Dessutom kan du välja olika färger för kropptopp för att matcha jeansen. Jag har en röd kropptopp som skulle se bra ut. Vad tycker du? En röd kropptopp skulle poppa vackert med mörktvättade jeans. Det kommer att göra ett djärvt uttalande. Exakt! Vilka tillbehör tycker du att jag ska ha på mig? Ett par ringerhängen och några skiktade halsband skulle komplettera outfiten snyggt. Bra idé! Jag har också några fotkängor som skulle knyta ihop allt.
Perfekt. Ankelstövlar ger en touch av sofistikering. Planerar du att bära smink? Jag tänkte hålla det enkelt med en naturlig look, kanske lite mascara och läppglans. Det låter härligt. Ett friskt utseende kommer att balansera den djärva outfiten perfekt. Jag kan inte vänta med att prova allt. Har du några outfit-idéer för dig själv? Jag funderar på att bära en flytande klänning med en jeansjacka. Det är bekvämt och sött. Det låter bedårande. Flödiga klänningar är perfekta för en avslappnad helgkänsla. Exakt. Låt oss ta några bilder på våra kläder när vi är redo. Ja, ska bli kul att fånga våra stilar tillsammans. Lektion 9. Äventyr väntar. Hej Anna, jag funderade på att kolla in några spår i helgen. Vad tycker du? Hej John, det låter som en bra idé. Vandring är ett underbart sätt att få kontakt med naturen. Exakt. Jag har hört att det finns några vackra stigar i närheten. Vi kan utforska dem tillsammans. Ja, och om vi har tid kan vi prova några vattensporter efteråt. Har du någonsin gjort kajakpaddling? Jag har. Kajakpaddling är så roligt, särskilt på en lugn sjö. Det är ett bra träningspass också. Jag skulle gärna ge det ett försök. Att paddla genom vattnet känns så uppfriskande. Visst, och vi kunde också packa en picknick för att njuta av vid vattnet efter våra aktiviteter. Det är en perfekt plan. Det skulle vara trevligt att koppla av och njuta av lite mat utomhus. Och glöm inte att besöka den närliggande fyren. Det kan vara en bra plats för foton. Ja. Fyren skulle skapa en vacker bakgrund. Dessutom älskar jag historien bakom dem. Jag också. De har ofta fascinerande berättelser om att leda fartyg säkert till land. Det är fantastiskt hur stor betydelse de har i sjöfartshistorien. Definitivt. Låt oss se till att kolla vädret innan vi åker. Bra idé. Vi vill ha en trevlig dag för vandring och vattenaktiviteter. Jag ska kolla prognosen och meddela dig. Jag är upphetsad över vårt äventyr. Jag också. Det låter som ett fantastiskt sätt att tillbringa helgen utomhus. Jag kan inte vänta med att få uppleva all skönhet naturen har att erbjuda. Lektion 10. Sanningens pris. Hej Anna! Visste du att Galileo straffades med husarrest för sin vetenskapliga övertygelse? Hej John, ja. Det är fascinerande och tragiskt hur han mötte sådana konsekvenser för sina upptäckter. Absolut. Han var inte bara en vetenskapsman. Han var en revolutionätänkare som utmanade sin tids normer. Rätt. Hans stöd för den heliocentriska modellen, som uppgav att jorden kretsar kring solen, var kontroversiellt. Verkligen. Kyrkan vid den tiden trodde på den geocentriska modellen, där allt kretsade runt jorden.
Det är otroligt hur mycket mod det krävdes för Galileo att stå upp mot sådana mäktiga institutioner. Ja, han fortsatte att publicera sina resultat även efter att ha blivit varnad, vilket visar hans engagemang för sanningen. Jag beundrar hans beslutsamhet. Tror du att hans husarrest påverkade hans arbete? På vissa sätt, ja, han var begränsad, men han lyckades fortfarande skriva viktiga verk under den tiden. Det är imponerande. Hans bok Torn Oceanst var banbrytande och lade grunden för modern fysik. Exakt. Det är fantastiskt hur han förvandlade en svår situation till en möjlighet för vidare utforskning. Det får mig att tänka på hur utmaningar kan leda till betydande framsteg inom kunskap. Mycket sant. Galileos berättelse är en påminnelse om att strävan efter sanningen ofta kommer med uppoffringar. Och det belyser vikten av vetenskaplig utredning och yttrandefrihet. Definitivt. Vi bör alltid uppmuntra att ifrågasätta och utforska nya idéer, oavsett hinder. Jag håller med. Det är viktigt för framsteg inom vetenskapen och samhället som helhet. Galileos arv påminner oss om att värdera nyfikenhet och uthållighet inför motgångar. Lektion 11. Morgonruschen. Hej Anna! Lämnade du ditt hus i tid i morse? Hej John. Rättvist nog, det gjorde jag inte. Jag rusade för att göra mig redo. Jag kan relatera. Förmiddagar kan vara så hektiska. Hoppas trafiken inte är så dålig för dig. Det var förvånansvärt ljust idag, som tur är. Jag var orolig för att jag skulle fastna i en silt. Det är en lättnad. Jag hatar när oväntade trafikförseningar gör mig sen. Exakt. Det kan vara så frustrerande när du har planerat allt. Har du vanligtvis en morgonrutin som hjälper dig att komma ut genom dörren snabbare? Jag försöker. Jag lade ut mina kläder kvällen innan, vilket verkligen hjälper till att spara tid. Smart dra. Jag brukar göra en snabb frukost, men ibland hoppar jag över den om jag har bråttom. Att hoppa över frukost är inte den bästa idén. Det är viktigt att börja dagen med energi. Det är sant. Jag borde verkligen arbeta med det. Kanske skulle jag kunna förbereda något snabbt som havre över natten. Det är ett bra alternativ. Det är hälsosamt, och du kan göra det i förväg. Jag kommer definitivt att prova. Att äta en näringsrik frukost kan hjälpa mig att känna mig mer fokuserad. Visst, och det kan till och med göra morgonrusningen mindre stressande. Exakt. Jag tror att planering framåt kan göra stor skillnad i hur dagen börjar. Jag håller med. Låt oss båda åta oss att förbättra våra morgonrutiner. Låter som en plan. Här är för mjukare morgnar och mindre rusning. Lektion 12. Förstå våld i media. Hej Anna, jag läste en artikel om hur media påverkar våldsuppfattningen. Hej John. Det är ett spännande ämne. Vad sa artikeln?
Det nämndes att barn som tittar på våldsamma shower sannolikt inte kommer att imitera våldsamma handlingar i verkligheten. Det är intressant. Men hur bestämmer forskare det? De genomför olika studier, observerar ofta beteende över tid och jämför olika grupper. Jag förstår. Så, de tittar på både mediekonsumtion och verkliga åtgärder för att dra slutsatser. Exakt. Då fann att även om exponering för våld i media kan öka desensibiliseringen, leder det inte nödvändigtvis till våldsamt beteende. Det är vettigt. Människor kan ofta skilja mellan fiktion och verklighet. Rätt! Och många faktorer som familjemiljö och personliga erfarenheter spelar också viktiga roller. Så, det handlar inte bara om vad de tittar på. Det handlar om hela deras uppväxt och sociala sammanhang. Ja, en stödjande miljö kan mildra negativt inflytande från våldsamma medier. Jag undrar om föräldrarnas vägledning kan hjälpa barn att bearbeta det de ser bättre. Definitivt. Att diskutera innehållet kan hjälpa barn att förstå skillnaden mellan fantasi och verklighet. Det är ett proaktivt tillvägagångssätt. Det kan uppmuntra kritiskt tänkande om de medier de konsumerar. Visst, undervisning i mediekunskap är viktigt i dagens digitala tidsålder. Det ger unga människor möjlighet att göra välgrundade val om vad de tittar på. Exakt! Att förstå medias inverkan kan leda till hälsosammare konsumtionsvanor. Jag hoppas att fler föräldrar och lärare inser vikten av detta samtal. Jag också. Det handlar om att främja en säker och omtänksam miljö för barn. Lektion 13. Snackattack. Hej Anna, ska jag få lite snacks till vår filmkväll? Hej John, ja. Snacks är ett måste för en fantastisk filmupplevelse. Fantastiskt! Vad tycker du att vi borde ha? Jag längtar efter något krispigt. Vad sägs om chips? Perfekt val! Chips är alltid en publikbehagare. Ska jag få några olika smaker? Absolut. Variation är nyckeln. Kanske lite klassiskt saltat och en kryddig smak också. Bra idé! Jag ska också ta några kakor. Vilken är din favorittipp? Chokladchips. Säkert. Du kan inte gå fel med dem. Jag lägger till dem på listan. Några andra godsaker du vill ha? Vad sägs om lite popcorn? Det är ett klassiskt filmsnack. Ja, popcorn är viktigt. Ska vi gå med smört eller ostigt? Jag älskar buttery popcorn. Det gör att filmen känns ännu mer speciell. Jag blir upphetsad bara när jag tänker på det. Det här kommer att bli en rolig kväll. Prenumerera, gilla och dela vår kanal. Ditt stöd hjälper oss att skapa mer bra innehåll. Tack!